100, svag vänster, halvlång över krön, 40. K vänster plus, nyper, dubbelvarning 40, K höger minus, sten i inner. Och dubbelvarning K höger minus, sten i inner här. Till medium vänster 80. Tvär höger minus över krön 60. Full höger 40. Svag vänster minus över krön, nyper 50 över krön. Och K höger plus, nyper 40. K höger plus, nyper till medium vänster, svag höger över krön 30, K vänster plus mellan räcken till kort vinkel höger i vägskäl, sten inner, öppnar och nyper något förbi vägskäl upp till svag höger minus över krön till svag vänster över krön förbi hus 50, full höger över krön 50, medium vänster 50, medium vänster plus 40, svag höger minus över krön 50, svag höger och vinkel vänster i vägskäl och vinkel vänster i vägskäl här till full vänster 40. Medium höger plus till medium vänster, ner över lyft 40, svag höger minus till K väster minus sten inner. Medium höger plus 50. Svag vänster halvlång, nyper något över krön 100. Medium vänster över krön till medium höger, nyper K. Och medium höger nyper K här, 50. Krön 30, K höger nyper något, det är sten i alla kanter. K höger här till K vänster halvlång, svag höger 40, medium höger minus, nyper över krön till K vänster plus halvlång, K vänster plus halvlång här sen, till K höger nyper över krön till K vänster minus 50, K höger över krön. Tvär vänster, kort vinkel höger i vägskäl 60. Svag höger minus över krön 40. Medium höger plus, nyper något i medium vänster 100. Medium vänster minus över krön till medium höger, varning K vänster plus, nyper över krön i medium höger, sten i inner. Och medium vänster till medium höger över krön, svag vänster 100, medium vänster 40, medium höger upp, nyper över lyftvarning och nyper K plus. Tvär vänster minus, sten i inner 120, varning full höger till kortvinkel vänster, sten i inner, kortvinkel vänster, sten i inner här, över krön 40. Medium vänster 80, full vänster smalt 40, vinkel höger, sten i inner, vinkel höger. Till medium vänster plus över krön, sten i ytter till K vänster plus. Till medium höger 30, K vänster till K höger minus över krön, nyper. Till medium vänster över krön 20, K höger ner över krön, medium vänster. Och till K höger till K vänster minus 40, K vänster. Svag höger till K vänster minus över krön, medium höger över krön 50, medium vänster till öppen vinkel höger, öppen vinkel här till full vänster krön 20, medium vänster plus över krön 40, medium höger minus, nyper sten inner 40, varning vinkel vänster mellan sten och vinkel vänster mellan sten här uppe, full höger K vänster över krön, varning sten inner till K höger minus 50, vinkel vänster vägskäl smalt, vinkel vänster vägskäl smalt här, hinder ytter 50, tvär vänster. Jag sa ju att jag rullar för sista gången. Ja. Ja, det blir klart.